Det gör du. Du är missnöjd med bagen? Jag tycker han sveker här. Ni ser ju här, va? Det finns vissa brister här i konstruktionen. Ser lite sladdrig ut. Och vi får ordna till det på något sätt. Ja. Har du emot det på något sätt? Nej, går det, tror jag. Vad tycker vi gör med den här? Ja, det är lika bra. Sänk den här i. Skicka honom vidare. Jävla getingarna börjar på att tycka att det är jobbigt här, du. Så? Det. Ja. Getingarna börjar på att tycka att det är lite jobbigt här, märkte jag. Jag tror de inte heller fick den bergen. Nej, förmodligen inte. Kolla. Det är så. Han sitter. Så, klart. Ja, det var färdigt.